Mora och AIK. Det gick Mora vinnande med 4-2 i matcher. Så det är att AIK hade 2-0 och Mora vände. Bra målad mask. Ja, det kommer kräva nästan. Ja. Oj, den sitter! Wow. Han drar in den från hörnet. Vilket mål från Oskar Magnusson! Måste ta i masken. Kolla vart pucken är när han sätter iväg den, Magnusson. Var är pucken? Där bakom tar den på. Buk. Jo då, den tar på masken på något sätt. Och styrs upp. Det är både Falk och Olhaver som är inne framför mål. Det är inga små pjäser som är där för att skymma sikten. Johan Persson skott och där är Perssons andra för säsongen. På AIK-backen är det Falk som går upp och täcker. Och så har vi då Olhaver framför målet. Titta hur mycket folk. Det blir svårt, Stålberg. Visst skott kommer. Han försöker kika. Le fortsätter att inleda säsongen på ett positivt sätt. Leder sin match. Här kommer ett bra läge då för Turlinden. I spel så tar han från direkt från blå linjen. Och det jag gillar med de här typen av skott när man tickar in den. Det är den lilla dragningen som man har in mot Nord framför målet där. Han behöver ha tajmingen där när Åkerström skjuter. Jag laddar igen och den där sitter. Då är det kvitterat. Det är 20 uppe i Björklöven. Ja, flyttar runt pucken tycker jag är bra. Framförallt lugn och fin Åkerström där innan han lägger över. Det blir en lång förflyttning för Linonen i målet där och i det här fallet. Tillbaka till Gunnarsson och den har han men inte returen. Olle Haversen då. Är den inne? Bakom mål. Olle kommer fram här. Där kommer klubban upp så vi har en tydlig hög klubba. Han tar den under skridskon. Under skridskon. Nej, den är aldrig inne. Nej, den är inte inne. Men däremot... Kolla här då, Burgess har med sig alternativ. Han lägger upp den i krysset. Nordamerikanerna i Mora har presenterat sig. Ture Linden gjorde det tidigare, gick på college ihop. Vad fritt det blev. Dåligt byte i AIK, inte koll bakom ryggen. Burgess som hör en... Magnusson, vilken ysla det var för Marklund. Nytt läge. Magnusson, bättre vinkel än på målet. Här kommer också Kristoffer Björks 3-3. Det är ju ett kanonbra passning då för Björk. No. Det är Björks tredje poäng i matchen också. Ja. 2 assist, 1 mål. Puff. Perfekt. Passningen bakom Oskar Asplund. Zetterberg får ta klubba upp mot ansikten. Ilis, det får chansen. Det är tur över 4-3 Mora. Ledningen igen i matchen. Bra träff på den här pucken. Vad händer med Zetterberg? Ja, där ser ni klubban från Ilestedt. Klubban som kommer upp från Ilestedt där och där också tappar de positionen när Ilestedt skjuter. Pucken studsar igen en gång till på Stålberg.